Hej och välkomna till det här avsnittet med ytterligare recept på spaghettata di mezzanotte. Jag heter Samantha och vi kommer att göra idag en väldigt enkel och god och snabb pastarätt. Le linguine, limone och salvia. Det tar längre tid för mig att förklara och visa hur man gör. Jag startar med ingredienserna. Så man behöver citroner, man behöver både skal och saft. Och när man använder skal på citroner så rekommenderar jag att man använder en sån här zestjärn. För annars är det risken när man får med den vita citronskalet. Det vill vi inte, den är lite besk. Vi ska ha lite smör, eller de få recept som jag använder smör i. Men här behövs smör, eller lite smör, en del smör. Salt. En klick mascarpone, man kan hoppa över det, kan man ha lite grädde, kan man ha lite färsk ost eller bara ha mer smör, det blir minst lika gott. Och sen jag har i färsk salvia, lite svartpeppar, salt. Till den där rätten kommer vi använda linguine. Linguine liknar spaghetti väldigt mycket, men de är lite plattare. Så de är också jättegoda om man tillagar dem al dente, som alla pastasorter. Så, jag tar en sån här traktpanna, eller vad heter den? En sån här stekpanna. Vi har in lite smör. Den där lite, jag vet inte, men den är en rejäl klick med smör. Och kommer att ha lite salvia. Sådär. Och smälter långsamt smöret på spisen. Ta som man tomatens zesten och en citron. Och i citronskalet där ligger alla smakerna på citronen. När man tänker på citrondoft, det är skalet. Det doftar jättegott. När man river citron, jag vet att ni vet bättre än mig, men jag bara säger berätta för säkerhets skull. Gå inte över den där delen, så den vita ska inte vara med. Egentligen är det bara den gula, så det låter mycket med en hel citronskal, men i verkligheten är det inte jättemycket. Så där. Sen tar man fram halv saften och halv citron. Kan man ha mer om man tycker om, kan man ha mindre om man vill ha mindre syring. Men jag tycker att halv blir bra. Så, nu bubblar det och vi saltar ordentligt vatten. Tar en rejäl matsked med salt i den. Och in med våra linguine. Och då kollar man här hur lång tid det tar att tillaga det. Kottura 10 minuter, tillagningstid 10 minuter, 7 minuter. Jag tar ut dem från vatten för att jag slutför koktiden i min panna med smöret och salvia. Sen vi smaksätter med citron. Och avslutar rätten med lite mascarpone. Och mascarpone är ingen annat än kondenserad grädde, så det är ingen ost. Så har man inte mascarpone, har i grädde, det är samma sak. Det tar lite längre tid, det bara blir tjock. Nu börjar det, man kommer här fram, så smöret börjar bli nötaktig. Kan sänka lite. Och då har vi in en matsked ungefär med mascarpone. Sen kan man ha i citronsaft och zest. Så lite pastavatten här. Jag kommer att byta ut den, det låter väldigt stark. Så vi tar den och börjar röra. Var inte rädda att öka på värmen på den, så jag vet inte om det syns, men nu går det upp till max styrka som är på induktionsspisen 9. Och man fortsätter tills att man får till
en krämig konsistens. Så såsen ska inte vara lös. Så här. Kolla. Nu har vi vår pasta. Den är krämig. Den är lite för vattnig. Det ser jag. Men det räcker några sekunder tills den där får den perfekta konsistensen. Och vi smakar på den där lilla krämen och ser om vi faller, vi vill ha mer citron eller mer salt eller vad man vill ha mer. Mm, den är väldigt god som det här. Vi kan ta lite citronzest på extra. Det blir aldrig fel. Och den där, kolla, den där ska vi servera på en gång. Vi ska inte gå och vänta och gå på toa. Den där är till min man som inte har kommit hem än. Så den där, ni ser, när de är redo, de som ska äta pasta, då ska man köra det. Det tar väldigt kort tid, så gör inte det här i förvägen. Då har vi redo för den trevligaste stunden här för att smaka den där. Då har vi... Jag vet om det är någon kock som kollar och ser vad gör hon med pasta. Kan man göra mycket finare? Ja, man kan, men smaken är samma. Jag kan inte göra finare än så. Mm. Nu ska vi smaka den där. Hörrni, ni måste göra det här hemma. Den är väldigt, väldigt god. Och så enkel att göra. Och så kort tid. Linguine, limone e salvia. Perfetto per la spaghettata di mezzanotte. O inte bara det. Så gör även till lunch, till söndagslunch. Den är väldigt, väldigt god. Tack alla för att ni har tittat. Och vi ses nästa gång med ytterligare recept på enkla och snabba recept på pasta. Ciao!